Det är för tajt, va? Ja, jag vet. Det blir så. Vi får för försöka tajt avstånd eller för tajt. Och tajt med avstånden. Ja. Men tänk på det. Ja, men tänk på det innan vi har ställt in. Ja. Vi kan tajta någon annanstans istället. Då får Maja ner det. Ja. Ja. Okay. Ja, men tänk på det. Säg det innan vi startar med att Maja. Ja.